Det här är paradrätten med vargen och Thor. Eller som jag och Kalle brukar säga. Vargen. Varför gör ni det? Var kommer det därifrån? Men det är bara något kul att säga det så. Kalle är här också i ert showroom i Nacka strand. Där vårt älskade vargen och Thor har ett snyggt showroom. Hej Kalle. Nej men hallå på er. Hej Alex Thor. Hej. Heter du egentligen? Nej men alltså är det Alex Thor? Jag heter ju Alexander Thor. Och det där är Carl Michael Möller från Östermalm. Mikael. Ja, Carl Michael. Döpt efter den store skalden på 1700-andra halvan av 1700-talet. Och nu har jag tagit ut mig till det historiska Nacka strand. Alltså en plats där verkligen Carl Michael den äldre, det vill säga Bellman, höll till på sin tid. Jaha. Även om det här huset kanske inte fanns på den tiden. Men vilket fantastiskt showroom du har. Men är det historia som gäller för dig, Kalle? Historia för mig är väl typ det roligaste som finns. Alltså, sen förstår jag kanske inte riktigt vad man alltid ska med all kunskap och information till. Men det finns ju inget roligare än historia. Men du kan årtal. Du kan... Ja, årtal tycker jag är kul. Mot att quizza dig lite. Ja, ställ en historisk fråga. Vi gör årtal. Ja. Freden i Roskilde. Det är 1650. Det var då som vi fick, som det heter. Alltså Skåne, Blekinge, Halland. Mm. Har du svaret? Nej, jag har ju inte det. Jag kan inte fact-checka det här. Tåget över Bält. 56. 56. Var 56? 1656. Okej, såklart. Och Lützen? 1632. Franska revolutionen. Du menar stormningen av Bastiljen i Paris? Ja, exakt. 1789. Vi var ju väldigt tidiga med att ta oss an vargen och Thor. Ja, det var det verkligen. Julen 2020. Förlåt, vad heter det? Vargen och Thor. Och då minns jag, vi filmade med Camilla Hamid. Mm. Vi fokuserade mycket på de här hamrade koppar. Mm. Alltså de här, de använder jag ju fortfarande jättemycket. Och liksom, gillar du oss då eller? Nej. Jo, men det gjorde jag verkligen. Ni var verkligen med i... ursprungsvargen i faktiskt. Lindan liksom. Lindan, ja. Nej, men det var nog ett av de första såna. Det var lite då det breakade, tror jag. Jag säger inte att det var tack vare er. Nej, men jag säger inte heller att det inte var tack vare er. Allting är ju ett ekosystem som föder varann. Exakt. Vad är din paradrätt? Det är en taikos är det. Det är alltså en thailändsk tacos. Tacos, thai-ingredienser. Jag la ut den på story på Vargen och Thor. Och den blev viral. Men hur länge har du hållit på med det här, tacos? Tre år? Alltså. 3-4 år alltså. Nu börjar vi. Du bara säger till vad jag höjer upp förväntningarna här. Alltså. Vad ska jag göra? Vad ska vi göra? Fläskfärs då. Inte nöt, inte bland. Nej. Och den ska sekas krispig. Vad heter den här formen när det är 6 hörn? Mm, hexagon. Hexagon. Du ska fråga att Kalle. Ja, Kalle, vet du vad en hexagon är? Vad heter 8 hörn, Kalle? Oktagon. Oktagon. Bra. Vad heter en sjuhörning då? Det är alltså 7 på grekiska, vad heter det? Kvinton. Nej, det är 5 på latin. Quintus. Den sjunde månaden, vilken är den? Enligt det etymologiska systemet. Då är det latin, så det här blir riktigt svårt. Augustaton. Nej, sept. Det är septon. September. Septagon. Nej, det är på latin, förstår ni. Så då måste ni översätta till grekiska och det heter hept. Heptagon heter det, just exakt. Det. Heptagon. I början släppte vi på eran tid, när vi jobbade sist då. Ja. Då hade vi bara utan beläggning. Ja, traktörpanna. Exakt, där exakt. Köttet ska fastna först och så blir man skiträdd och står och skrapar. Precis, men då ska porerna stängs. Det lärde jag mig av dig. Då ska man vänta lite. Kul och bara... Kul att jag satt fast sig. Ja. Och då kommer köttet lyfta automatiskt för att den kommer släppa vätska och porerna stängs, va? Precis. Så riktiga kockar älskar ju traktörpanna. Ja, utan beläggning. Här utan beläggning kan man inte göra pannkakor i. Man kan inte göra liksom ägg och så här. Och det blev folk arga på och tyckte att vi hade dåliga pannor. Fast i själva verket var det så här... Lite snäppet bättre. Ja, fast man, det är också vad man ska ha det till. Man köper ut en traktor och man ska åka på autobahn. Liksom. Man får ju liksom välja produkt efter man ska ha den till. Man köper en traktör om man ska sticka pannkakor. Snyggt. På autobahn. Gick du natur? Jag gick matematik. Som gjorde jag du det? Nej, det gjorde jag inte. Jag gick turism faktiskt. Åh jävlar, vilka hittar på linjer där turism. På 00-talet. Gud, jag börjar få såhär stockholmska. Turism. Nej, jag tycker du är väldigt göteborgsk. Och Alexander Thor här känner ju någon som jag var väldigt kär i när han var med i Idol. Alltså Robin Bengtsson. Var du kär i honom? Ja, när han var med i Idol var jag kär i honom. Mm-hmm. Nu är han bara nära vän som jag aldrig träffar i för sig. Men jag kan likea grejer. Ja, han lägger ut ibland. Det är fin kille. Ja, verkligen fin kille. Ja, vi bråkade lite här innan inspelningen. För Kalle kallade det läsk. Och jag tycker det är så här. Det där är typiskt en person som aldrig dricker någon dricka liksom.
Läsk alltså. Ska vi gå och köpa dricka? Vi sa ju drickaback, ni sa läskback. Det känns så överklassigt att säga läskback. Men läskback sa nog vi också, tror jag. Sa ni? Fan, man saknar de där läskebackarna. Ja, de har röda i plast. Ja, så det är så här, välj vilken du vill. När man var hemma hos gudmor, du vet Kalle. Min gudmor. Ni faktiskt, men nu är det min gudmor. Om det fanns monsterdricka var ju den blåa färgen väldigt rolig. Men det var ju förr på 90-talet. Mm. Annars päronsoda, hallonsoda. Hallonsoda. Ja, hallon. Sockerdricka. Nu steker vi fläskfärsen hårt. Är du Krista? Ja, är jag inte. Nej, konfirmerad. Det är jag inte heller. Är du inte? Nej, farsan mutar mig för att inte konfirmera faktiskt. Aha. Mäktigt ändå. Han sa det att alla gör det för presenten, om du inte gör det så får du 1000 spänn. Tog den dealen, gjorde jag. Bästa. Är han satanist? Nej, gud nej. Nej, vad ska jag göra? Inte, jag känner något annat. Inte utåt. Nej. Men emellan hemmets fyra väggar. Mm, då. Då kan jag börja hacka av det här skrofset bara. Mm. Vilken kniv? Den, om du vill ha. Gärna. Skrofset. Åh, Kalle. Tänk en kniv som är skarp för en gångs skull. Det hade man ju önskat att det fanns i paradrätten. De är alltid skarpa när jag har slipat dem. Men någon hugger ju i liksom sten i dem. Så att... Kalle, innan du kom så sa Kalle att du har stulit en kniv av honom. Jag har varit en stor kniv hemma. Mm. Men det är min egen, Kalle. Alltså, celler känns så jävla nyttigt. Men det är, alltså, det är så jävla gott också. Alltså, det är mest underskattat vi har, eller? Mm, för det finns... Det kommer en ton av lite jord... Mm. Fast på ett jättebra sätt. Man känner sig grundad, jordad i mediebranschen i Stockholm. Där det finns så mycket falska människor. Är det så? Jag vet inte. Vad tror ni? Skriv en kommentar. Vad tror ni är falska i mediebranschen? Du är ju egen företagare. Du har ju startat det här företaget. Och jag och Kalle försöker driva paradrätten. Och vi bara, vi kör bara på liksom. Nej men, tycker du, alltså, hur har det varit för dig att driva det här företaget? För du liksom börjar ju på noll. Ja, som man gör. Nej, men alltså jag, det är jättetufft det. Det är verkligen, jag såg en sån här meme om det. Att, så här, det går bra, sen kommer ett problem, man är på botten igen, sen går det bättre, man hittar lösningar, sen är på botten. Och så är det så här hela tiden. Och, det, och i början när jag startade varje notor, så då hade inte jag, nu har jag två härliga döttrar. Det hade jag inte då. Så att då kanske jag hade så här varit lite mer, alltså kanske... Så här, chillat lite mer, men hållit mig till det jag vet på något sätt. För att det är det som är lite läskigt nu. För jag har ju haft eget företag sedan jag var 22. Aha, andra och då var företag? Det så här, vissa månader som det bara gick åt skogen. Mm. Då kunde man ju säga, men jag får ingen lön den månaden. Då. Så där, då får jag bara så. Ja, alltså, jag kom, jag hade det läser så här, ja, men precis. Men nu har jag så här, nu måste de liksom ha sin... Nu är familjefar och... köttbullar och allt vad det är. Exakt, välling och köttbullar. Elsa rockar. Mini Rodinikläder. Vad är det bästa tycker du med att ha eget... Ja, men det är ju friheten. Ja, jag skulle säga detsamma. Ja, precis. Och då kan man leka att man inte jobbar så mycket. Också så att man... Så man bara, jag behöver inte gå till jobbet på tisdag. Ja. Fast man kanske jobbar på ett annat sätt. Man kan bara säga, idag pallar jag ingenting. Nu går jag hem till banan typ. Alltså, eller nu åker jag göra det, jag åker och tränar. Eller jag... Ja. Det är jävligt skönt. Vem ska säga något liksom? Men i det här företagandet och den bransch du har valt så finns det ju något som jag är mycket intresserad av. Och det är ju liksom konsthantverk, form och stil. Har det varit liksom avgörande för dig i det du tycker är kreativt i ditt företagsbyggande? Ja, men jag designar alla produkter själv. Gör du det? Ja, det gör jag. Det är otroligt. Det är någon visp så här som jag inte har, alltså, inte gjort mycket med, om man säger så. Mer än bara satt på en logotyp. Men allt annat är verkligen så här design in i minsta detalj. Det är imponerande. Och jag försöker jobba mycket med att man, en design ska inte vara någonting som inte tillför någonting. Till exempel att så här, vi har hamrad yta runt om. Är det bara för att det ska vara snyggt? Nej, det är också så att inte fingeravtryck ska synas. Så det tillför någonting. Och sen är det lite så här, varje notor, torshammare, att det är hamrat. Ja, det är liksom en genomgående linje genom hela. Och du heter ju Tor också. Ja, jag gör ju det. Men det är faktiskt inte efter mig som det är döpt. Det är inte så självgott, det är det inte. Nej. Det är faktiskt efter min kära morfar. Om jag förstår det rätt då, så det är... Intresset för produkten och designen är ju liksom utgångspunkten för dig. Men det jag tycker är fascinerande med att driva ett företag, som jag själv tycker är den största utmaningen, det är att jag inte tycker att själva företagandet i sig är särskilt spännande. Nej, och där vill jag veta hur du ser på det. Alltså allt ifrån redovisning, marknadsföring, lönsamhetskalkyler. Alltså, hur förhåller du till det? Don't get me started. Alltså, det är ju, jag hade ju bara velat sitta och... designa produkter hela dagen och sälja in det eller göra sånt här eller så här, göra videos i produkterna.
Det är allt jag har velat göra hela tiden, men det kommer ju upp så mycket med... Jag har suttit med Tullverket hela den här veckan, jag har suttit med momsrapportering och jag har suttit med... Gör du allt det här själv? Alltså jag får ju mycket hjälp, men det är klart att man måste ju alltid vara den som... Alltså nu låter det som att jag har så här 200 anställda. Nej. Det är liksom 8 pers. Men det är ändå... Men det är också det som jag tror det är det stadiet så här, innan man blir så stor så är det så mycket man måste så här... sätta i rullning själv. Och ofta är det så här att men det här kan jag få hjälp med, men jag vet att det tar den personen en timme att bara komma in i vad man ska göra. Jag vet att jag kanske släcker hela problemet 5 minuter och du gör det själv. Ja, men det är bara att det blir alla de här 5 minuterna så hela överallt hela tiden. Så det blivit, om vi skulle ta en jämförelse i paradrätten, när vi skulle ta in någon som skulle hjälpa oss att klippa. Mm. Alltså bara, först klippte jag allt, sen började Kalle och jag klippa tillsammans. Mm. Och sen kände jag bara, men Kalle är ju ännu bättre än mig på att klippa. Mm. Men i mitt huvud var det ju bara jobbigt att lämna ifrån alltså det här kontrollbehovet. Ja, jag vet, för du vill ha det på ditt sätt. Och... Ja, men sen så var ju han tänker ju ännu bättre än mig. Så det var också en skön insikt. Men sen när vi tog in ytterligare en person, då var det så här också, bara, nej men jag har inte tid att lära upp någon, det är bättre att jag gör det själv. Mm. Då sitter man där på natten och bara, psoriasisen bara sprids över halsen och det bara flagnar och jag bara... Alltså jag ska ta och visa här nu. Alltså, har du också psoriasis? Ja, men jag vet inte vad det är. Ja, någonting. Vi pratar inte om det. Nej. Det börjar klia bara vi pratar om det. Ja, men då, men gud vad sjukt. Det är bra att ta, alltså gud vad sjukt, så här hudbröder verkligen. Mm. Kan vi göra en psoriasislinje av varje metod? Produkter som flagnar. Psoriasis. Fångar upp alla flagor. Det är farligt då att tänka att, man, att någon annan inte kan lära sig för att man bara, men jag gör det själv. Ja. Det är väl så här, ja, jag vet. Highway to utbränd och så här frontallobskollaps. Ja. Och sen nej, har jag insett också att jag är så dålig på att samarbeta sen Kalle kom in i mitt liv. Kalle sa någon gång, bara, det känns som att du backar så här bara. Om Kalle hjälper till och sen så gör Kalle mer och mer. Och nu gör ju Kalle typ allt. Mm. Då har jag bara gjort så här. Backat typ. Ja. För jag vet inte hur man samarbetar. Det är ju otroligt dålig egenskap. Ja, men jag är, alltså, jag är också så jättekontrollfreak. Alltså. Varenda så här, nyhetsbrev, allt som går ut på Instagram, allt sånt. Jag ska alltid bara dubbelkolla allting. Och jag är också så här besserwisser med stavningar och jag är så här... Men det är spännande med det, och det här tror jag är viktigt att säga till er båda. Och nu vet jag inte, det här är en ren spekulation. Ska du läxa upp oss nu? Att utgångsläget i era personligheter är ju väldigt grundläggande för att få en verksamhet igång överhuvudtaget. Mm. Alltså man bara, ja, jag kan själv, man har tilltro till det, och så kör man bara. Mm. Men sen när man börjar nå expansion, det är liksom fysiskt omöjligt att göra allt själv för att timmarna tar slut. Mm. Att då switcha till att bli en duktig arbetsledare som inspirerar folk att göra sina egna kreativa insatser för att följa din vision. Ja. Det är ett helt annat arbete än att sitta och göra allt själv. Och jag menar, jag älskar också att göra allting själv. Mm. Det är bara det att i den karriär jag har haft innan jag träffade Sofia Dalén så går det typ inte att producera ett tv-program med liksom 10, 20, 30, 100 ibland liksom människor man ska samarbeta med och göra allt själv. Det är liksom omöjligt. Ja. Hur går man från det gamla till att tänka till det nya utan att tappa sig själv? Jag vet inte. Jag har fått mycket tips här. Anställ en vd. Anställ en som... men det känns också för vd. Ska jag ha någon som säger till mig när jag går hem då? Och... Nej! Du ska ju ha någon som sköter någon företaget. En undergiven vd som är jätterädd för dig. Men också jag inte vill att det ska vara... Alltså jag har ju så här folk som är där och bara pushar. Nu kan du nå den här omsättningen. Nu kan du gå det. Men varför då? Det går ju bra nu. Jag blir så här, varför ska vi göra allt det där? Det är också härligt att ha ställningen och så här, man för sig som att man är den här underdoggen för att man var det vid ett visst tillfälle. Mm. Och så när jag och Kalle med vart, och sen fick Kalle säga till mig, han bara, du måste sluta leka underdog tjej från Jönköping nu för att nu kan du inte göra det längre. Mm. Och då fick jag också så här bara, nej det är sant, det är ju så här, varför ska jag leka som att det inte går bra när det går bra? Sånt här kan man inte säga högt. Nej, jag vet, men det är ju... Du kan ju inte heller, du är inte en underdog längre Kalle i tv. En profil i televisionen, Kalle. Visst är det jobbigt, Kalle, att inse det? Ja. Och inse då att du måste också... Det är viktigt att inse. Du måste svälja det nu så att du inte blir som... Inte någon vi nämner vid namn, men vissa människor ser sig som underdogs när de är på Parnassens topp. Och ser sig som offer när man... Känner du inte att du bär på spåret på din axel? Alltså så här, nej. Jo, i vårat... På... Nej, i vårat nej, alltså jag tror att... Det är väldigt lätt i vår samtid, tror jag, att få hela tiden impulser i våra speglingar med normerna att... Få massa ansvar som innebär att man ska vara extra mycket. Inte ska väl jag och jantelag offer och sånt. Men personligen vill jag verkligen inte... Jag vill undvika det så långt det går. Alltså, jag är extremt privilegierad överhuvudtaget att få sitta i Vargen och Tors
fantastiska showroom och lyssna på ett spännande samtal. Alltså, det kan jag kan aldrig göra mig till en underdog, för det är bara patetiskt. Sen kan jag få impulsen av det, för det är väldigt lätt. Alltså, åh vad svårt, hur ska jag göra? Hantera och jag var utanför i skolan. Man bara, fast, men det var ett tag sedan, så släppte jag och gå vidare. Och jag menar att det du tränar ett offer. Jag på liksom. Du har aldrig varit ett offer, Kalle, och det menar jag inte heller. Det känns som att många, man träffar ju en del folk på sån här mingel och så företag. Ja, jag hatar det. Men man träffar de här folken som bara så här... som kan typ skryta om att de inte... Jag har inte sett mina ungar på... Nu blir jag stockholmare, det är inte bara stockholmare som är sådana. Inte alla stockholmare, men ja, nej. Det är ofta det. Ja. Men så här, jag har inte ens träffat kidsen på 2 veckor nu. Och så här, men det är inget bra. Alltså det är inte så här... Nej, det är inte skärmigt. Det ska vara... Så här, det har varit så mycket jobb. Och jag vill inte bli den som... Så låter det gå ut över världens klyscha, så jag säger. Men, nej, men det kan lätt bli så, tror jag. Det kan lätt så här... Det är lätt att man kan fastna på, jag måste göra det också. För mig är det så här typ att ja, men jag hann inte klar. Jag, så här, då får det vara så. Alltså, då får det bara, jag får bara fixa det. Nu ska jag gå och hämta ungarna på förskolan. Nu ska jag visa dig kärlek på ett sätt som för mig är lite ovant. Och jag kommer vara lite aggressiv mot dig. Ja, kör hårt. Om du lyssnar på vad du själv står och säger. Mm. Så tror jag att den enda vägen är att kunna acceptera att i vissa yrkesområden så är good enough tillräckligt. Mm. Om du vill fokusera både på att vara en bra pappa och ha ett bra företag. Så kanske du måste... släppa vissa saker. Jag fick så uppvaknade typ i våras när jag låg hemma hos svärmor och till första gången så här jag bara slappnade av en helg. Alltså här man bara så här okej, nu ska jag bara. Och så bara så låg jag bara i soffan så här med typ telefonen och så var det som att någon så här borrade ett hål i min bröstkorg och bara hällde ner kokande vatten. Det bara började sprida sig. Jag bara, vad händer då? Så kan jag inte så här andas typ och ja. Och då okej, det där var inte bra. Alltså det där nu är inte allt som det ska. Det är svårt också i ett jobb där det finns deadlines, där det finns människor som förväntar sig saker. Att då kunna säga så här, bara, jag hann inte. Alltså det sitter ju... Mm. Var kan man hämta det ifrån? Alltså det är skitsvårt att... Kolla nu börjar det här se, nu är det här krispigt och gött. Ah. Det blir väldigt djupt. En framgångsrik här, företagare säga så här... Brukar inte ni prata kan det vara. Typ om... Jag vet inte. Det kan bli djupt ibland. Ja, men vissa vill man bli att det ska bli djupt med, men det går inte att krafsa någonting. Nej. Jag kan ändå krafsa lite på dig. Vissa är också lätt, kan ni känna det grabbar? Att det är lätt att ge dem råden till andra bara, men du måste rösta ner. Börja tacka nej. Jag vet, det där är sjukt. Titta på mannen i spegeln. Vad säger jag för råd? 100% jag. 100% jag. Jag är liksom som hobbyterapeut. Man bara applicerar någonting någon gång på ditt eget liv. Fy vad gott det luktar nu. Tackar. Oh my god. Och mynta nu. Vill du ha den äran eller? Det var svårt att hitta mynta i. Det gick inte alltså. Vill inte du? Nej men du får vara den äran. Mm. Men har du gjort en produkt som varit så jävla ful en gång så du bara, den här går inte i print? Ja, nej. Alltså jo, alltså av... De flesta görs, men det är ganska dyrt att ta fram en produkt. Så när du väl ser den och känner på den, då kan du märka om alltså, det blir bra? Ja, alltså av typ... Om den här släpps, då är det 9 stycken produkter som har liksom gått i papperskorgen. Aha. Fast som faktiskt har printats här liksom. Och... Vad tycker du om varje Tors produkter, Kalle? Helt ärligt. Jag tycker att det är otroligt fina produkter. Allt är väldigt vackert. Det som jag tycker är svårt... Så det är så pass hög kvalitet på allting och det är så sammanstämmigt att det inte funkar med andra grejer. Okay, så ska jag ha varje Natur, då är ut med allt och så in varje Natur. Så kan jag känna. Som, nu ska jag outa någons privatliv, men nu gör jag det. Jättegärna. Alltså när jag var hemma hos Camilla Läckbergs villa... Villa Lumos. Mm. Där gjorde sig varje Natur bra. För varje Natur. Alltså allt, det var så snyggt. Ja. Det var så snyggt. Och då kan du bli allergisk när det blir för snyggt. Eller? Alltså hon kan, det är möjligt, hon kan säga att hon alltså, älskar Camilla Läckberg. Det jag tycker är svårt, det är att i mitt eget hem matcha varje Natur-produkter bland all skit. Mm. Det vill du fråga, Kalle. Eftersom att du ritar, du gör statyer, du utforskar din formgivningsvärld. Skulle du vilja designa någonting någon gång? Jag är väldigt intresserad av bruksföremål, ja. Alltså jag är ganska ointresserad av papper och tavlor. Det är det mest ointressanta som finns. Alltså vad ska man ha det till? Vad ska det användas till? Alltså som ska produkt, typ så här. Kalle släpper en tavla. En tavla, man bara, vem bryr sig? Alltså, så här. Jag hade bryr mig. Alla bryr sig. Men. Jo, men då är väl jag udda då. Men jag är helt ointresserad av att så här. Jag ska köpa en tavla. Man bara, va? Men vet, köpa ett tyg eller något. Vet du vad du är? Du är också en så här som sätter en stämpel på någonting är coolt och inte. Hade du haft varje Natur hemma så tror jag folk hade bara, det är nog bra. Det är nog bra grejer. Ja, men du är någon som så här kan rata 9 saker innan du köper en 10:e, tror jag. Ja. Eller gör en Jag vet. Och det är så det hade också varit ganska naket av dig att släppa tavlor, för då skulle du också som så här,
det här är jag, det här tycker jag är bra. Men det är därför vi inte gör någonting sånt, för att jag tror inte vi är för lite drivna åt det hållet. Ja. För att bara göra något som drar in pengar. Men man måste vara naiv också. Alltså, naivitet är det som har tagit mig någonstans, ja, i den här världen. Alltså. Det tror jag är ett jättebra råd till alla som vill starta företag. Lite naivitet och en tro på sig själv. Då nej, inte. Jo, absolut. Långt. Men jag tror naivitet och sen tur. Alltså, jag har inte haft råd att starta. Alltså, första leveransen skulle kosta 500 000. Jag har inte haft, alltså, jag har haft så här 318 kronor på kontot. Så här, typ. Reserverat belopp 328 liksom, så att jag och reserverat belopp. Ja, nej, men och jag hade ju flax, vi har sökt in till ett frågesportsprogram för 5-6 år sedan. Ja. Det ringer en bekant klocka, berätta. Ja. Nej, men så där jag sökte in till det programmet och kom med och vann 500 000. Så det var så här, okej, där. Vad heter det? Vem vill bli miljonär? Det visar vi, det tar vi efter. Det där var ju Rickard Sjöberg. Finns det kvar programmet? Ah. Vilket år? Fråga oss gärna frågesportsprogram. Man ska ha tur. Och jag hade röta genom hela... Vilket år? Röta, vet du vad det är? Röta, ja. Vet vad röta? Snälla. Vi pratade innan. Så här, jävla röta. Göteborgsuttryck man inte får lov att använda. Extrem tur, röta. Ja, jävla röta. För jag drar lite här göteborgstermer på dig så får vi se vem som kan. Vem som kan dem av er. Ja. Snabb frågesport. Dävet. Är det så här skit också? Lite så här besvikelse. Fan vad dävet. Ja. Ja, lite så här, ja, fan vad segt. Eller var lite mer awkward kanske, så här awkward och segt typ. Ja. Mer. Exter. Va? Jag har 2 timmar till Göteborg för Jönköping. Jag åkte till Liseberg över dagen med 20 ungdom. Jag har aldrig hört. Ja, men Exter, alltså, nu är det på grov, alltså så här. Kan vi göra det som en lek? Jag ställer ja och nej frågor. Ja. Är det ett substantiv? Nej, det är ett adjektiv. Udda. Nej. Lite eljest, alltså, lite så här knas i huvudet. Man har för sig exter. Han har massa exter för sig. Alltså skumraskaffärer. Nej. Jag älskar att kalla ankaord. Men det är man har hyss för sig. Man har hyss för sig. Exter. Ja, exter. Aldrig hört. Svale, den är ju klassiker. Va? Den är en sån grej som jag kan använda fast som... Alltså svale vet... Det här kan jag säga, exter vet inte alla i Göteborg vad det är, men svale vet alla. Stånd. Alltså... Stånd? Nej. Okej. Okay. Svale. Otur. Nej. Fan, jag kan inget. På spåret, all over. Svale. Okej, okay, jag tror att det är typ... Jag har svale. Flyt. Nej, man har inte det. Nej, fan. Jag står i en svale. Ja, gud, hallen. Nej. Nej, svalen. Källan. Det är självtetronet att han kan det. Skägget i brevlådan. Skägget i svalet. Nej, trapp. Alltså så här... Små grytor också är de. Det var trapphuset. Trapphuset. Svalet. Vi är svalbo. Entrén, alltså, som vi säger. Vi bor grannar och är man svalbo. Okej. Okay. Det är lite som vi i Stockholm säger entrén. Nej, entrén säger man i Göteborg också. Det är tamburen. Kommer du ihåg tamburen på förskolan? Men nu ska vi sluta med napp. Då hittar de mig i tamburen med en pippiväska. Ryggsäck på huvudet så här, står i ett hörn. Så lyfter de så här på ryggsäcken och då stod jag där och sälj på napp i smyg fast jag hade slutat. Äkta junkie var jag. Ja, verkligen. Så de bara fick rycka mycket, ut nappen i munnen på mig. Och... Det är mycket extra för dig. Mycket, ja. Lagom mycket. Lagom jag är ändå duktig flicka sådär. Alltså nu börjar det här bli klart. Vi har gjort en fläskfärsröra med selleri och morot och rödlök och massa, ja, det är sesamolja och det är hoisinsås och det är soja, citron och oyster, så sa jag det. Det sa jag precis. Det här är ingen fine dining. Det här ska vara, man ska bara lägga bröden i botten. Steker bröden, lägger dem i botten. Och sen så bara lägger man allting på så här. Paff! Och så får man liksom bara sitta och... Man använder brödet som en gaffel eller sked. Åh, det är underbart. Ja. Äta med händerna. Man ska få lite så här. Det ska vara så och det ska vara... Alltså verkligen, i de djupaste hålen av varje notors själ. Ja, jag har blivit typ rör. Alltså jag har verkligen så här, det känns som att jag har öppnat en port idag. Alltså, är det sant? Som har varit så här, ja, det vänder. Nej, får jag krama dig? Ja, gärna. Och Gabriel. Alex. Alex. Alltså, det var inte det jag trodde idag. Fan, gullig du är. Nej, men det är sant. Leaving all my worries, I prepare for something new. Whatever it was that held me back, I'm sure it wasn't true. Holding on too long and unresolved questions hold you down. What could have been a friendly smile has turned into a frown. I'm moving on and on. On and on.
changes around me. On and on, I feel unrest. Whatever happened to me happened for my highest good. I read that in so many books, now it's almost understood. Kalle, kom! Får jag komma? Komsi, komsi. Åh gud, alltså. Ett, två, tre. Sellerin. Jag förstår varför det är thaikos. Fy fan vad gott. Och det var så gott. Och jag var så hungrig. Det här är också... Jag älskar knapet från köttfärsen. Och jävlar. Tänk att vi har satt en smak på vargen. Och Tor. Ja, det var sjukt, va? Det känns som det smakar vargen och Tor faktiskt. Det här med att göra det själv. Alltså se ett hål. I sin vardag eller i sitt utbud som finns. Och så bara, men vad fan, jag gör det själv. Alltså det är vad du har gjort, Alexander Thor. Ja, men faktiskt, det var och det är så jävla inspirerande. Ja. Skål för det. Skål för det. Ja, får vi skåla? Skål för skål. Företagsamhet och skål. Kvalitet. Skål för paradetten och tack för att jag fick vara med. Nej, men tack för att du ville. Nej, men snälla, vi är inte färdiga än, skål. Nej. Och det är dina glas också. Det är absolut. Du har allt. Jag röstar den här. Den är min. Är de här är de blåsta eller gjutna? Gjutna. Det är också härligt att gjutnas och tunt, för jag hörde. Det är kristall. Varför gillar jag straighta farsor så mycket? Skriv en kommentar. Alltså, det är så pinsamt faktiskt. Du vill ha någon som din daddy typ, eller vad heter det? Han är för ung. Det är värsta att du är för ung. Ja, jätteobagligt. Nej, sluta. Han ska vara min daddy, men han är ju liksom så här 10 år yngre. Man bara, hjälp. Jaha. Hemskt. Kan man inte tro. Du och jag behöver prata hudvård sen, tror jag. Ja. Serum. Är... Det är att köpa en lägenhet i Gamla stan och sitta hemma och vara rädd. Det är namnet på serumet. Nej, jag ska säga dig en sak. Vet du, serumet. Ja. Det är att det finns inga serum. Det finns bara ett serum. Undvik solen. Ja, men det är man var duktig på. Alltså. Nej, men inte när man har psoriasis. Överskattad med solglass. Psoriasis. Ja. Sol. Mm. Hellre rynke och psoriasisfri än psoriasis och... Och rynk... Och inte rynkig. Rynkig. Ska vi... Kan vi göra något kul ihop? Ja, 100%. Alltså jag menar inga löften! Men det är ju på kameran nu och... Nej, men jag menar, kan vi i alla fall liksom ha ett möte, rita lite, prata lite? Mm. Ja, 100%. Bra, för jag har kul planer, line. Det finns. Jag undrar det där, brother. Men det är ju jul nu, kan inte vi välja ut varsin favorit här inne, Kalle? Som vi skulle vilja ge julklapp till någon. När vi hängde förra gången 2020, då ville jag ge bort den här i hamrad koppar. Nu väljer jag den här. Mm. Det här är traktörpanna. Mm. Precis. Kolla locket. Har du lärt dig? Alltså det är så platt. Och den är så elegant att göra. Benjamin Ingrossos paradrätt till exempel. Pasta alla Saffarano. Den väljer jag. Och sen bara som en liten bonus. Alltså det här känns som något som min farmor hade kunnat ha. Lite såhär 60-tal. Mm. Förstår ni? Vad väljer du, Kalle? Jag väljer... Du får inte välja samma sak som mig nu. Det här är mitt julklappstips från vargen. Men Kalle, var inte så jävla säljig. Och jag har också... Jag har faktiskt en Möller. Liten julklapp till dig också. Ja, fan vad spännande. Oj. Jag har ju sagt tidigare att jag tycker att du har ett så starkt varumärke rent grafiskt. Så att jag har egentligen försökt att hedra det varumärke som du har. Mm. Som jag och Sofia väljer att kalla Vargen Hotor. Jag kommer inte bara kalla det. Och det spännande med vargen Hotor, det är att... Det finns en dualitet i det, men däremellan också en stor egen person. Mm. Så du har fått en triptyk som du kan få rama in här. Så det är egentligen bara i de lyxigaste materialen man kan tänka sig. Oj. Så du har fått vargen och Tor i bladguld. Och ho, det är ju du själv. Nej, men. Åh, jävlar vad snyggt, Kalle. Fan vad skönt skägg jag hade. Jag optimerar det. Åh, jävlar. Och vad är triptyk? Ja, vad är triptyk? Nej, men det är ju... En treenighet. Det här är din logotyp då. Den här vargen i bladguld. Ja, precis. Visa. Och så har vi... H. Alltså Alex själv. Och så Tor, du vet. H. Som, ja, jag tycker att det var ett fantastiskt varumärke. Och varför är de inplastade, Kalle? Det är för att de inte ska bli förstörda. De är uppsatta redan i en passepartout. Som du kan rama in om du vill. Men det är för att jag inte vill att de ska bli förstörda. För det är ju... Bladguldet är ju väldigt sprött. Stort tack. Eller vill du att vi bränner dem? Ja. Vi kan bränna dem också. Vi gör ett tack och bröd av det. Ja, tack så mycket för att du fick komma hit. Tack. Det var jättemysigt och jävligt gott. Laga receptet, det står här nere. In och frost in. Ni kanske inte ens vill köpa julklapp. Köp till er själva. Man kan unna sig, som Blondinbella brukade säga. Unna sig. Treat yourself. Treat yourself med sen vargen. Och så hörs vi snart.
Hejdå. Puss och kram. Hejdå. Jag ska igen. Stånd. Alltså... Stånd? Nej.